Hej och välkomna till Topp 15 december. Rymdfilm, för jag har sett en hel del rymd eller utomjordingsrelaterad film i december. Vi börjar direkt med nummer 15 som är inget mindre än Star Games. Och mycket mindre går det inte att bli. Den här filmen har ingen vidare skådespeleri och usla specialeffekter. Jag höll på att somna till den när jag såg på den. Vilket som delvis kanske berodde på att jag var väldigt trött. Men i vilket fall. Nummer 14. Descender. Lösa element som kan vara bra i den här filmen. Tyvärr så har den mycket dåligt. Bland annat musiken som, ja, den ska väl skapa någon slags känsla, men den är inte speciellt intressant att lyssna på. Dialogen är bristfallig och så finns det problem med småfysik i den här filmen. Nummer 13. Aliens in the Wild Wild West. Den här filmen bevisar att den inte var lika dålig som jag misstänkte redan under de 5 första minuterna, men resten av filmen ville desperat bevisa motsatsen. Effekten i den här påminner om min barndom. Det är väl mycket barnfilm som har de här effekterna. Och av någon orsak så ser den här filmen ut att vara dubbad, vilket som jag inte förstår mig på. Nummer 12. Age of Tomorrow. Schyssta effekter och intressant historieutveckling bär fortfarande lite B-känsla i sig, men Robert Picardo bidrar till högkvalitativa stunder i filmen. Nummer 11. Prisoners of the Lost Universe. Allt för högt tempo och dålig bild. Fina röda kläder och en intressant värld. Nummer 10. The Journey Absolution. Så mer naken hud i den här filmen än rymd tyvärr. Men det är ändå en rymdrelaterad film. Har actionsekvenser som är inspelade på ett tydligt sätt till skillnad från många andra filmer och tv-serier. Koreografin är inte helt dum men skulle kunna förbättras. Nummer 9. Unidentified. Jag tänkte, ska vi hitta en kristen film som är relaterad till rymden? Då googlade lite efter det och hittade spår av den här filmen Unidentified som handlar om UFOn. Jag tänkte, kan man köpa in den kanske? Kollade efter DVD och det gick inte riktigt att hitta någonting tyckte jag. Så jag tänkte, ja men den kanske finns på Amazon Prime. Och till min förvåning så fanns den på Amazon Prime. Så jag hade redan betalat för filmen tydligen. Så jag bara ser den. Visar sig att skådespeleriet och bilden i den här filmen har hög kvalitet. Jämfört med resten av filmerna jag sett den här månaden i alla fall. Dialogen är dålig och karaktärerna känns lite dåligt skrivna. Och sen är det här att av någon orsak så är det liksom så här skräckkänsla i den här filmen, vilket som jag tycker är konstigt för en kristen film. Jag tycker inte det hör hemma där riktigt. Upptäckte även att det blinkade till ibland och undrar vad det här har de lagt in sublima meddelanden, ni vet sån här en ruta av vad är det 20-40 bilder de har i sekunden. Tog och pausade det här för att ta reda på vad det var. Visade sig vara en helt röd bild. Jag vet inte ifall det är problem med filmen när de lagt upp det på Amazon Prime eller ifall det är från ursprungsfilmen, ifall det är medvetet eller ifall det bara är en olycka. Ifall någon vet så kan ni väl höra av er. Nummer 8. Abrax, Guardian of the Universe. Den här filmen osar 80-tal. Det är främst musiken. Den påminner annars lite om Terminator 2. Typ lite samma stuk. Fast med mer familjefilmskänsla. Och tyvärr sämre bildkvalitet. Nummer 7. Dragon Ball Super Rise of the Skywalker. Go Beyond Ultra Plus. Eller Star Wars Rise of the Skywalker. Problemet med den här filmen är främst att allt är så hyperövermäktigt. Så det känns som de bajsar på de gamla filmerna helt enkelt.
Sen lider den även av dålig avsmak från Last Jedi i och med att det här är sista filmen i trilogin. Annars så innehåller filmen mycket Jedi-skit och ingen dogfighting. Eller ja, det kanske finns dogfighting men det händer bakom kulisserna. Så hur kul är det att titta på något som man inte ser? Nummer 6. Galaxy of Terror. Intressant film, intressant specialeffekter, intressanta karaktärer och intressanta historier. Trots att filmen har skräckelement. Sköna 80-talsfrisyrer och Robert Englund spelar inte skurk. Eller? Har tyvärr nakenhet i sig, vilket som drar ner betyget för min del. James Cameron var med i ett hörn i den här filmen. Nummer 5. Assignment to Outer Space. Intressant gammal film med skön 60-tals sci-fi arkitektur. Effekterna är väldigt begränsade men ändå intressanta på något sätt. Och filmen har ett emotionellt vackert slut. Och framförallt så är den en kysk film liksom. Inget nakenhet i den här. Egentligen kan man fokusera sig på sci-fi och rymden. Nummer 4. The Cold Equation. Förvånansvärt bra film. Har sina brister i effekter, begränsad scendekoration och vad 17 tänker de med 20 sekunders långa black screens. Black screens, alltså det är 20 sekunder då man stirrar in i en svart skärm och undrar ifall ens mobil eller dator har stängt av sig. Annars så är det en intressant historia om rymdfysiska problem och har även emotionellt vackert slut. Väl skriven historia med minimalt antal skådespelare, vilket som i sig är lite briljant tycker jag. Nummer 3. Moon 44. En rymdfilm som faktiskt handlar om piloter. Mindre sci-fi, mer action, rymdfilm, välgjord film med hållbara effekter, dock något begränsad vy med dämpad belysning och rök samt något dumma vyer eller vinklar för kameran. Finns både coola, lustiga och intressanta karaktärer i det här. Så mycket bra grejer, men svårföljd action tyvärr. Nummer 2. Antariksham. 9000 km/h. Indisk rymdfilm med hög kvalitet bortsett från första bilderna som man ser och några av de sista bilderna man ser. Mycket drama och rymdfysik i den här. Så bra grejer där. Har en del grejer som inte känns riktigt acceptabla för astronauter. Var bra på att hålla spänningen och har en stark patriotisk känsla som får mig att undra om jag inte har några indiska släktband. Har jag några släktband ens? Nummer 1 är inte en rymdfilm. Nummer 1 är Jumanji The Next Level. Jag förvånas över att folk fortfarande kan göra bra barn- eller ungdomsfilmer i och med att det kommer så mycket på den genren. Härlig, säker och rolig äventyrsfilm. Det är liksom, hur svårt ska det vara att göra egentligen? Men Jumanji är undantaget där de lyckas riktigt bra. Uppskattar speciellt agerande av olika karaktärer, olika kroppar i den här filmen. Och det är därför det är min favoritfilm i december, trots att den inte är rymdrelaterad. Det var allt för den här månaden och det var allt för det här året. Tack och hej.